Jag tänkte att både Joakim och Fredrik som vi lyssnar på innan har pratat mycket om hur de har jobbat med själva kassan. Och därför så ska jag nu hälsa Lena Nilsen välkommen som är min kollega och Mr. Shopper-vän. Välkommen. Tack. Vi har ju haft en intensiv period, du och jag, med shoppande. Ja, det är väl det minsta man kan säga. Kort, vad är det du gör och vad driver du mig att göra i 3 månader? Jag, Mr. E-shoppar då butiker. Så i år har vi shoppat 60 nätbutiker, du och jag. Jag har tvingat dig att ringa, chatta och mejla till alla. Och det tar ju en stund. Och kan vara lite tidsödande utan att svara i tid och så. Så det har jag tvingat dig att göra. Ja, precis. Och vi ska titta närmare på en punkt som du har mätt i år och det är själva kassan. Vad kan man säga generellt har hänt med kassan de senaste åren? Ja, under de åren jag har kikat på det då så är det väl ganska slående att man försöker slimma ner kassan. Det ska gå fort att ta sig ur och många skaffar sig en enstegskassa då, att man är på samma sida och har all information då. Och sen har vi ju uppmärksammat att jämfört med amerikanerna så har vi mycket färre steg i kassan. Ja. Kan du berätta om det? Ja, det hade vi redan förra året. Jag kommer inte ihåg exakta siffror. Men i år så tar det 2,03 klick i Norden att ta sig ur eller checka ut. Och 4,83 klick tar det i USA. Och det var nästan uppe i 6 klick förra året. Så. Och då är frågan, vad beror den här skillnaden på? Ja, alltså jag har ju inte hela svaret. Men jag tror att en del av orsaken är att man driver mycket mer merförsäljning i USA. Och det gör man väldigt mycket i kassan också. Och det är man inte så mottaglig för här, utan här är man väldigt sparsam med det. Då. Så det är en av orsakerna. Sebastian, du hade en intressant reflektion där kring kassan och varför amerikanerna har... Ja, frågan är ju om det är en kulturell skillnad, att man är lite rädd här i Sverige för den typen av uppsäljning så pass sent i köpprocessen. Det är ju en frågeställning. Men då kan man ju fundera på, är det verkligen antalet steg i kassan som är avgörande för om det triggar köp? Det tror jag inte. Jag tror att tydlighet är mycket viktigare. Vad står det på den där knappen? Står det köp? Står det lägg i kassan? Eller står det något annat konstigt så att du inte förstår vad som händer? Många gånger så är det väldigt otydligt och det är väldigt förvirrande. Och det finns ingen kontinuitet, utan det är ju... Jag tror du hade väl ett exempel också där du inte ens... nej, men nu när jag har suttit och shoppat, och det hände förra året också, på stora sajter som är väldigt bra på mycket annat. Men när jag kommer till kassan, då tittar jag ju ofta... Dels så köper jag en produkt och returnerar den. Och då genomför jag ett köp. Men många gånger så går jag ju stegen ut för att testa andra saker i kassan och kika på saker. Och då har jag lyckats, tror jag, 4 gånger att köpa produkter utan att vara medveten om det. Så kommer det hem saker som jag inte trodde att jag hade köpt. För att det är så otydligt vad jag gör. Då naturligtvis med fakturabetalning som default. Och sen en snabb sak som vi uppmärksammat som vi tycker är bra men som tyvärr har minskat i år. Vad är det? Ja, man är ganska dålig på att visa lagersaldo i kassan. Vilket jag tycker är konstigt. Nu är man ganska dålig. Man är sparsam med lagersaldo överhuvudtaget på nordiska sajter. Och är ganska otydlig med det. Men även de som gör det kan ha lagersaldo hela vägen. När du är i kassan så är det borta. Det är jättekonstigt. Generellt är vi bra på enstegskassa eller snabbkassa som vi kallar det i Norden. Men du tycker inte alltid att enstegskassa i sig är bra. Kan du förklara varför du säger så? Alltså jag tycker att enstegskassa, eller vad jag kallar det, är jättebra egentligen. Det är bara att många jobbar med det, att du ska vara på samma sida, men den sidan är så lång. Du får scrolla all evighet och ha massa alternativ och allt är på samma. Det blir för förvirrande också, översköljer den. Det många gör då är att, eller en del gör som är mycket bättre, är att man sätter steg 1, 2, 3, 4 eller vad det måste vara. Men rullgardinsmeny eller en drop-down. Då. Så att du är väldigt tydligt att nu börjar du med det här, sen går du dit, sen går du dit. Så att du inte har all information över dig. Du stannar ju fortfarande på samma sida, men det blir tydligare. Sebastian, har du någon reflektion där varför man använder såna här långa kassor istället för de här stegen? För det låter ju logiskt att man ska använda de här stegen. Ja, nej, men jag tror att det är viktigt att göra den typen av AB-testning eller när man utvecklar kassan i sig. Men det som jag tycker är så spännande med just den här undersökningen är att den nu har pågått i ett par år och att man så tydligt kan se vad det är som funkar och inte. Så här finns det absolut slutsatser för många att testa och nyttja. Har vi någon reflektion borta från Twitter-hörnan?
Niklas? Först, en sak jag sett i Amerika är ju att det blir fler och fler steg, och att jag tror att det har att göra med att de har hittat en väg och hittat en genväg och en omväg, som typ på Ikea, att man kan gå den långa vägen genom Ikea och tillbringa en hel dag, så finns det såna här shortcuts. Och de flesta sajterna har ju det också, att man kanske får kolla lite i hörnet om du vill checka ut direkt och hoppa igenom alla steg på en gång. Så jag tror att det är en vinnande kombination att ha både och. Intressant. Hur tycker du jag skötte mig i år som shoppare? Jag tyckte du var jätteduktig. Du gjorde framförallt det som tog längst tid, så jag är väldigt tacksam för det. Men nästa år så ska jag få ta och köpa paketen, och så tar vi bort den här punkten om man returnerar varorna, så att jag bara får köpa en massa. Okay. Men vill man prata med dig mer så finns du i montern här ute. Ja. Och vad har du mer där? Där har jag vår färska bok som vi har skrivit, du och jag och vår kollega Kristoffer, som heter E-handboken. Där går vi in på djupet på 5 ämnen baserat på den här mystery shopping. Och den är helt gratis. Den är helt gratis. Bara kom och hämta. Och sen så kommer du titta på sajter om någon vill göra det. Ja, gör lite snabbtest på några punkter och så. Precis. Tack för det, Lena. Tack. Vi shoppar vidare den 11 maj. Ja, helt enkelt. Hej då.